Jag står nu I den delen av utställningen Feast for the Eyes som kallas Runt bordet. Och fokusen här ligger på de gemenskaper som bildas kring mat och där matfotografi blir en viktig markör för hur mat representerar hur vi ser på oss själva och andra. Och bakom mig så ser vi ett fotografi av den franska konstnären J.R. som framförallt använder affischering som metod. Och bilden är från 2017 och visar ett enormt bord byggt över båda sidorna av gränsen mellan USA och Mexiko. Och på bordet så ser vi två ögon som kallas The Eyes of the Dreamer, en drömmares ögon. Och visar ögonen på Maya och som vid 7 års ålder emigrerade från Mexiko till USA under början av 1990-talet. Och runt bordet så har JR organiserat en jättepicknick. Och vi ser när vi tittar lite närmre människor och vi ser ett band och en buffé. Och det har berättats att de som deltog I den här picknicken snabbt glömde bort den stora gränsen som gick emellan dem. Utan de njöt av solen och musiken och delade maten över gränsen. Man ser också när man tittar på bilden att bordet ser olika ut på de två sidorna av gränsen. Här ser vi snarare en picknickfilt än ett bord. Och det kan få en att börja fundera på vilken sida som är den amerikanska och vilken som är den mexikanska. Och varför de ser så olika ut. Nu står jag I Fürstenbergska galleriet här på Göteborgs konstmuseum. Jag ska visa ett verk av Hugo Birger som är målat 1882. Det heter Frukost I Granada under La Feria. Det är målat I Spanien. Och det här är ett viktigt ögonblick I Hugo Birgers liv. Jag kommer tillbaka till varför. Men först kan jag bara säga att Hugo Birger var en nära vän till paret Fürstenberg och ansågs vara ett av Sveriges stora stjärnskott på konsthimlen. Han hade stora förväntningar på sig att slå igenom internationellt. När han reser till Spanien I det här sammanhanget så är det för att han har svår reumatism. Och paret Fürstenberg hjälper honom med resorna och betala för dem för att han ska kunna komma till varmare breddgrader och återhämta sig. Under en av de här resorna så bor han på ett värdshus där han träffar en ung kvinna som är dotter till värdshusets ägare. Hon heter Matilda och de blir kära. Och det här är en scen som utspelar sig precis I den perioden när Hugo Birger friar till Matilda. Och vi vet att de gifter sig året efter, år 1883. Så det är ett väldigt festligt tillfälle. Och vi ser ju att människorna har samlats här utomhus. Det är ingen vanlig frukost, det är en ganska lyxig frukost. Vi ser frukt och bär och vin, kanske till och med champagne, kaffe, en påfågel som blir matad av en av kvinnorna. Två personer spelar gitarr och en tredje dansar flamenco och de andra hejar på. Till och med kökspersonalen har fått komma ut och ta del av festligheterna. Så det är en ganska avslappnad och familjär stämning. Hela scenen inkapslat är ganska atmosfäriskt och upplyftande ljus. Det känns nästan som att det liksom hänger något magiskt I luften. Det här är såklart ett väldigt viktigt ögonblick och ett minne för Hugo Birger. Och han sitter faktiskt själv här I mitten, iklädd hatt och rött skägg, antagligen bredvid sin kommande hustru Matilda. Hugo Birger går bort vid 33 års ålder, alldeles för tidigt och väldigt oväntat. Han led av reumatism men han drabbas så småningom även av tuberkulos. Och det är det som tyvärr leder till hans död. Det här är då ett ganska viktigt ögonblick I hans liv som vi förstår att han målar av eget intresse, inte som en beställning utan som någonting som han ville minnas och bevara till framtiden för oss att se 100 år senare.